Quello che è stato di tecnico quello che è grassino, ma è il signor Fernando, con qua di avere i nuovi bollissini, con qui di avere la santità di culturale, con la fila di Augusto sono tanto in spacca, con la fede e la forza di Fernando, con la sette che si viene con grotte e con asse, con la fila di una donna sono tanto bollissini, con la otta con la sette di Fernando. Fyra tjejer att vi går rakt väg upp till vändning. Den första är Maja Westerlund, Fredriborgsin, 43-40. Följt av Siri Leistad Asker och Tova Olsson Möndal. Som fyra, och så är det Amanda Tabar från Utövarna. Så är det då på väg mot mål, det är en jävla fall. Ska vi se vad som kommer att vinna lite. Så det ser ut som alla, men det kan ändra sig. Första mål, Maja, så var det på Göteborgs linje 41-49.